Så när den här Bhagwan kom in i hans värld, va? Svep in där den här manteln, byt namn. Kärleken är fri, här är vi alla älskande tillsammans. Va? Det blir ju liksom bingo för honom och plötsligt få lämna det här idolskapet. Och sen drog han ju iväg till USA och sen kom han tillbaka och det var ju inte Teddan som kom tillbaka. Det hände något otroligt som måste ha förändrat ditt liv ganska mycket. För du var på resa i Europa och så mördades Olof Palme i Stockholm. Och då fick du reda på att det fanns misstankar om att du var gärningsmannen. Hur reagerade du då? Först visste jag inte riktigt om jag skulle ta det på allvar eller inte, men det är klart att det blev en chock, det gjorde det. Mm. Det blev det. Var tror du sådana rykten kom ifrån? Ja, säg det, jag har ingen aning. Nej. Sen kom du hem och då kom polisen och förhörde dig också. Det gjorde de aldrig, de hade fått en del brev. Ja. Men det är klart att de ville bara avskriva det hela. Alltså. Ja. Men kan man komma över sådana misstankar? Jo, det är klart. Jag har aldrig tagit det riktigt på allvar. Nej, det är ju ganska otroligt. Ja, precis. Så att... Jag har träffat Ted flera gånger, men egentligen bara i en gång i ett professionellt sammanhang när vi skulle spela in För kärlekens skull. Och jag tror det var 9 september 1992. Och anledningen till att jag minns det här så mycket är ju för att den här låten har kommit att bli en sån stor och älskad melodi som jag själv också har spelat. Men jag ska ärligt säga, då vi var i studion fanns det inte den här magin som man gärna skulle vilja i retrospektiv skapa. Han hörde röster, han hade ett råd som pratade i huvudet på honom som kom med olika tips på vad de tyckte att han skulle göra. Plötsligt kunde han brista ut i skratt. Vi spelade in det här, sen var vi tvungna att ta matpaus. Och sen då vi kom tillbaks, då hade han gått hem. Och lämnade ett meddelande i receptionen att rösterna störde honom så mycket så han kunde inte vara kvar. Några dagar senare, då han var ännu sämre skick, så sjöng han in den tagningen som skulle komma att bli den slutgiltiga sången som vi hör på skivan. Det vi hör är alltså en man som samtidigt förmodligen hör röster i huvudet och ändå står och sjunger med perfekt timing, perfekt intonering, perfekt frasering och skapar det som vi hör som vi upplever så innerligt är någonting som faktiskt skapas ur ett kaos som pågår medan han står och sjunger. Det är ju helt ofattbart. Jag bestämde mig för att försöka fortsätta då det här påbörjade projektet då med hans sista platta. Låtarna var ju fantastiska. Alltså de här låtarna är helt magiska. Och det här var ju, och Ted sitter då, när vi gör de här bakgrunderna så sitter han med i studion med mössa, mörka glasögon. Men så kommer vi till den dagen där vi ska göra riktiga sångpålägget. Det var så spänt. Alltså hans röst lät som ståltråd så här. Det var krampaktigt. Vi avbröt inspelningen. Då kommer jag ihåg att jag träffade Niklas Strömstedt på stan. Och han, som är en stor Ted Gärdestad-fan, han frågade hur går det med Teds platta? Han visste vi höll på då. Och då sa jag att jag kört ihop så jag får inte på sången. Liksom så här. Ja, men du, Janne, skaffa Adat. Adat, vad är det för någonting? Ja, du vet, man kan hyra det. En månad, det kostar lika mycket som en dag i studion. Jaha, så det, ja, jag har gjort det. Uffe Lundell har gjort det. Han sitter hemma och sjunger in sina sångpålägg. Ja, så kan man göra så? Så jag. Sen när jag tror vi hade gjort sångpålägg då och klippt ihop 6 eller 7 låtar. Så gick jag upp med en kassett och
till skivbolaget och så spelade jag upp låt efter låt. Så tittade han på mig och sa, det blir en platta. Ja, det blir en platta. Ge en sol till jordens barn. Låt den måla himmel och hav. Hur ska barnens värld se ut när det goda livet tar slut? Kan vi dra en plog och harv över jorden varv efter varv? Mamma kom in till mig på midsommardagen och så minns jag det. Så mamma kom in till mig och undrade om jag visste liksom om vad Ted hade tagit vägen eller så. Nej, så här, ingen aning. Han har inte varit här. Då började jag liksom bli orolig. Och gjorde min, för jag visste ju Ted mådde, så att jag gick ut med samma och började gå. Han är nog bara runt någonstans och gå, för han skulle ta en promenad. Så jag började gå runt de här kvarteren som är här. Och sedan så gick jag väl lite en väg bort med skogen där jag märkte att jag går och hämtar Higgins, hans hunden. Då. Så vi gick tillsammans och jag gick då liksom med hunden framför mig. Sök Ted, gå till Vajted. Och sedan så märkte jag, det var ingen, ja, det hände ju naturligtvis ingenting. Gick jag till polisen i Sollentuna. De sa, vi har en tråkig meddelande. Din bror är död. I den stora sorgens famn. Finns små ögonblick av skratt. Så som stjärnor tittar fram. Ut ur evighetens natt. Det är en sorgehymn till honom, va? Fast han sjunger själv. Och jag tar gjorde det för min skull. Mm. Som en tröst. Alltså det var vi som överlever som får leva med sorgen. Ted. Vi saknar dig. Det gör vi faktiskt. Och vi ska sjunga sol, vind och vatten. Underbart. Då kör vi sol, vind och vatten och den hittar ni på sidan 79. Syssjo till vindarnas sus. En urrullar kulorna på skolgårdens brus. Och en strålar solen på brum. Det började med att jag spelade in en låt till hans hyllningsalbum förra året. Den låten betyder jättemycket för det jag gör idag, eftersom det startade hela sättet för mig att spela in mitt nya album, alla låtar från Ta mig tillbaka till Juliet och allt det nya som jag gör idag. Så att det har påverkat min karriär mycket. Och det tycker jag är häftigt att han fortsätter inspirera andra artister. Grubblar på livet och döden, den snubblar på sängen. Tanken med den här hyllningsskivan till Ted, det var då Sara, Teds dotter, Olle Olsson, min producentkollega och jag som
satt en semester faktiskt på Sardinien där vi var allihop och bara funderade på vad skulle man kunna göra för att lyfta fram den här fantastiska musiken på ett annat sätt än vad den har gjorts tidigare. Ane Brun som är med på skivan och gör låten Gen Sol. Ane kom ju från Norge och hade inte den relationen alls till Ted som de flesta andra artister hade då. Utan hon hade inte hört den låten och då passade vi på att istället för att skicka henne originalinspelningen så hade vi